touch my paw and we'll get to bump. Hey, this song makes me feel like pumping. Ställ upp han igen. Ställ han längre in på bordet kanske. Suicidal tiger. Hoppas jag går. Ska du kläm där? Så här. Gör så. Nej, på den där. Det här. På den. Bra. Nej. Jag trycker igen. Nej. Ja, du kan också, gumman. Tryck dyllan nu. Nej, det kan du glömma. Nej, Mimmi. Han kan gå sönder. Jag kan inte gå sönder. Men då får han inte ens. Nu kommer han ramla. Nu har vi. Om du gillar den här videon, då kan du prenumerera och ge tummen upp. Så syns vi i nästa video. Hej då!